Det har varit mycket fotboll idag. Det har varit mycket snack om annat också. Dagens stora snackis i Expressen Live. Det handlar givetvis om bomben, får vi säga. När det visar sig att en av herrarna i studion här har medverkat i en långfilm från 2007. Haft huvudroll i en långfilm från 2007. Filmen heter Alla andra och den finns här i studion. Det är alltså Thomas Wilbacher som... Ja, det här framkom alltså idag till många chockade ansikten, alltså att Thomas har spelat huvudrollen. Vi ska alldeles snart höra vad du säger om det här. Men först så ska vi ta och titta på trailern. Det här är filmen Alla andra. Som sagt, det är lätt att vara efterklok. Jag vet vad jag skulle ha gjort, men ändå gjorde jag något helt annat. Nu vet jag inte vad som händer. Det enda som är säkert är att det är min andra chans. Det är bara mitt. Men det behöver inte ni bry er om. Det här var ju chockerande för många, Thomas, berätta för oss. Hur hände det här? Hur händer det att man spelar en långfilm? Ja. De sökte en huvudrollsinnehavare. Jag gjorde en audition och de tyckte det var bra. Jag var lite bekant med en av de regissören som skulle göra filmen. Och sen så följde två stycken väldigt utvecklande och spännande månader i Växjö och kring Växjö i Kronobergs län, där vi då spelade in den här rullen. Vad handlar filmen om? Det handlar om den här karaktären då som jag spelar, David, som går sista året på universitetet och med alla de problem som kan uppstå. Man har tankarna kanske inte alltid helt fokuserat på framtiden utan här och nu. Och, ja, det går väl lite snett för David under ett par veckor och då får man följa honom. Jag tror det var Erik Johansson var det, va? Exakt. Jag tittade, som hittade den här filmen idag. Vad var din reaktion? Den började spridas rätt så rejält. Och så, det var nästan som trendade den här filmen nu. Faktum är att jag trodde att folk kände till att jag hade gjort den här men att ingen brydde sig. Bara en film liksom. Men uppenbarligen så visste inte ens nära vänner om det här. Och kollegor uppenbarligen inte heller. Så jag blev förvånad över reaktionerna, måste ändå säga. Sen när jag kom hem så pratade jag med han som har regisserat den här, Johan Paulsen, och berättade. Han tyckte det var lite roligt i och med att filmen inte har fått så mycket uppståndelse. Jag har fått lite dålig kritik också på det. Men då började jag leta efter filmen. Det är därför jag är lite förkyld här nu, för att jag hittade en dummy längst in. Och faktum är att jag har inte sett den själv än. Nej. Och jag tänker så här, jag är väldigt nyfiken av mig, så det är väldigt konstigt att jag inte har gjort det. Men ändå så tänker jag ta det här, kanske det enda exet som finns av filmen, och på något sätt ge bort ikväll till någon tittare. Ja, vad härligt. En som inte behöver filmen, tror jag, det är Nathalie Söderqvist som spelar Marie i den här filmen. Och Nathalie, är ni med oss? Tror jag Nathalie hörde oss. Hallå? Hej. Hallå, Nathalie. Välkommen till sändningen. Tack så mycket. Vi är lite skakade över att Thomas skådespelare insatt. Vi hade ingen aning. Är du förvånad över att han inte tog vidare steg i karriären? Absolut. Han är en oupptäckt stjärna. Vad minns du av den här filminspelningen? Alltså, det var ju väldigt länge sedan. Jag minns inte jättemycket. Vi hade inte så jättemånga scener ihop, eller jag var bara där nere i Småland ett par dagar, men det var väldigt roligt. Och jag kommer ihåg att Thomas var väldigt bra på att spela full, tror jag. Vi hade någon scen när jag skulle köra hem efter någon fest och så. Method acting, Nathalie. Vad sa du? Method acting. Ja, men precis. Du, hej, det var länge sedan. Kul att höra din röst. Du sa att du var där ett par dagar, men du, vi hade väldigt kul nere i Småland ju. Ja, det var jätteroligt. Ah. Det var en jätterolig inspelning och jätteroliga människor att jobba med. Det var kul. Det var roligt. Jag kommer ihåg en annan grej, det jag kanske kommer ihåg mest. Det var att Thomas var väldigt bra på att göra risotto. Jag lagade risotto av Thomas, faktiskt.
Jag ser, kommer fler dolda talanger fram. Du, är allting bra med dig, Nathalie, annars? Är allting bra med dig, Nathalie? Ja, det är bra med mig. Jag härligt. Är i Los Angeles just nu. Wow! Så det är härligt, ja. Du hamnade i Los Angeles och Thomas Lindberg. Thomas Lindberg. Han är inte alls avundsjuk. Nej, men vadå? Ja, vad underbart. Men fotboll är väl också bra. Ja. Ja, vad härligt att ha dig med. Vi hoppar, vågar vi hoppas på någon sorts återkomst för Thomas och kanske dig i någon sorts film här i framtiden. Kan du liksom jobba in honom i någon framtida satsning kanske? Vi kan väl försöka. Det tycker jag vore en bra idé. Ja, om man själv vill. Ja, du får lobba in med det här borta i Hollywood. Absolut. Ja, men absolut. Jag ska lägga ett gott ord för dig här borta. Underbart, Nathalie. Stort tack för att du var med. Ja, tack så mycket. Nathalie Söderqvist, alltså en av dina motspelerska i den här filmen Marie. Blev du chockad nu? Ja, lite faktiskt. Ja, det blev jag. Jag hade väldigt trevligt tillsammans med Nathalie under den här filminspelningen. Det var, hon sa ett par dagar, det var en skarv neråt. Hon var säkert där ett par veckor. Men som jag sa, det var några riktigt roliga veckor tillsammans. Och Los Angeles för henne. Vi har ju sett henne i en mängd av satsningar här. Filmer och tv-satsningar och sådär. Absolut. Det har gått jättebra. Redan när vi spelade in den filmen så kan man väl säga att hon var det största namnet bland skådespelarkaraktärerna. Jag menar, det var en tjej som heter Linnea Heinrich som var med också. Hon har också gått vidare med sitt skådespeleri och gjort framförallt teater och sådär. Men ja, jag hamnade här. Det är inte så dåligt. Nej, det är verkligen inte dåligt. Och ett underbart sidospår också den här Champions League-kvällen. Det är bara en kvart kvar, lite knappt till avspark. Men vi är fullt fokus på filmen Alla andra alltså. Det kommer nog snackas om hela kvällen här. Det är väl ett härligt sidospår, Olen, också. Ja, det var ju någon som gnällde förra gången jag var här att det var lite för seriöst, lite för mycket fotbollssnack. Ja. Det kan man ju inte gnälla på så här långt. Eller? Nej, det kan man inte göra. Nej. Ni får skicka in om ni har fler önskningar här angående film. Här har vi också. Det här är ju en scen där vaknar upp lite trött. Det är väl det här Nathalie berättar också. Och där är ju Linnea som spelar min flickvän. En kyssscen har vi där. Får man uppmana tittarna här, skulle vilja läsa eller höra recensionerna på den här filmen, om det finns att hitta på nätet. Jag tror att Sebastian Mats, vår kära redaktör, har skickat in lite och stängde av filmen när jag gillade inte heller. Ett av fem. För vuxen fjortis. Det tycker jag är hårda ord faktiskt. Ja. Ja, av det lilla jag har sett, Thomas, jag är fruktansvärt imponerad. Ja. Den där busscenen är ju fantastisk. Ja, det är på tunga scener, helt klart. Vänta till slutscenen bara. Ja, det ska vi titta på den här filmen. Givetvis. Ja, och vi kommer säkert följa upp den under hela kvällen såklart. Och den här, vad sa vi nu? Kommer du fixa en film åt någon lyckvinnare? Ja, eller det kommer jag göra. Vi ska komma på exakt vad bara. Ja, alltså, vi gör det under pausen. Ja, det blir någon sorts tävling. Liksom. Absolut. Härligt, herregud, så ska vi gå vidare efter det här. Den där busscenen rullar här i bakgrunden. Det är som sagt fotboll som står på schemat också. 10 minuter kvar till avspark i Champions League. 8 matcher! Och vi har givetvis extra fokus på det som händer nere i Grekland. Malmö FF ska spela där. Man slåss för en plats i Europa League. Den tar man om man vinner mot Olympiakos. Annars så är Europa-äventyret slut för den här gången. Och så Liverpool och mycket, mycket mer. Ska vi gå in på den där innan vi tar en liten paus? Ska vi ta den där sista gruppen också som vi inte har pratat om? Det är en grupp som är avgjord med Dortmund, Arsenal vidare. Men det finns en tredje grupp. Eller en fjärde grupp, rättare sagt. Ja, som exakt. Är mycket spännande. Ja, precis. Dortmund, Arsenal slåss ju bara om gruppsegern där. Men det verkar som att den gruppen kommer sluta så som den står just nu. Men vi har en högintressant grupp. Den med Bayer Leverkusen, Monaco, Zenit och Benfica. Dra förutsättningar, för håller på att nysa, Daniel. Ja, behöver jag. Bakifrån så Benfica är helt out. Man kan inte ens bli trea beroende på inbördesmöten. Och Benfica har dessutom Porto i helgen, så de roterar kraftigt idag. Men vi har ju ett Zenit som åker till Monaco och måste vinna. En poäng räcker för Monaco. Så att Zenit måste ta en seger för att ha chans på, eller ta sig till Champions League. Och vi har ett Leverkusen som är klara men som gärna vill bli grupp etta. Och då behöver man ju troligtvis en seger då mot Benfica. Mm. Rolig, rolig dramatik i den gruppen. Ja, verkligen. Som Daniel var inne på också, men fick jag som sa det att de heter Porto på fredag. Men
kanske ändå vill avsluta snyggt inför hemmapubliken efter att ha gjort ett sånt otroligt svagt gruppspel och en svag höst generellt sett. Benfica tyckte jag såg starka ut i alla fall och kunde hota Leverkusen och Zenit och sen ett Monaco då som nedrustade under sommaren trodde jag inte alls på. Ser man ur ett spelperspektiv så är det nog det största droppet som man kallar det som har skett i Champions League det här året i alla fall. Där Leverkusen har gått ner ungefär 60 punkter, 60 enheter beroende på att Benfica roterar kraft idag så har det kommit väldigt mycket pengar på Leverkusen. Och vilken, nu är ni ändå inne på spelet här, har ni fler spel? Vi hörde Eskil innan, vad har ni att bjuda på? Vi kör ju spelpodden ihop Thomas och vi gormade ganska tydligt om ett överspel mellan Olympiakos och Malmö. I och med att Malmö behöver en seger för Europa League, Olympiakos behöver en seger för Champions League och Malmö har ju spelat ganska öppen fotboll så att vi tror det kan bli det man kallar över 2,5 mål. Tre mål eller fler, det fick vi 1,75 på och efter att spelpodden spelades in så har det rasat in pengar på över. Jag säger inte det är bra förtjänst men priserna på över är så nere 1,60 så det är ett kraftigt dropp på överspelet i Malmö där. Både vi och marknaden förväntar sig en målfest. Ni tror inte på den nyblivne landslagsmålvakt i Malmö FF, Robin Olsen som var det svenska landslaget. Ja. Precis. Alltså, det är precis som Daniel säger, förutsättningarna för matchen oavsett liksom om man kollar på startelvan och så vidare är ju supertydliga för att det ska bli en öppen match med två lag som behöver vinna. Så helt klart. Ja, det är spännande att se här, för jag menar, eftersom Olympiakos slåss om en Champions League-plats också, det är lite chockad här över det här samtalet med Nathalie. Alltså. Du verkar det kommer upp massa minnesbilder helt plötsligt. Det här var ju någonting som jag hade lagt bakom mig, men nu kommer mycket tillbaka. Och de minnesbilderna kommer vi givetvis att ta del av under hela kvällen, Expressen Live. Ska vi göra så att vi tar lite reklam redan nu och hämtar oss? Vi måste hämta samtalet. Och så är vi snart tillbaka, då är det avspark här. Nu får jag i mitt öra här att innan vi går till paus så ska vi ta en bild till. Jag vet inte riktigt vad det här är på, men en bild till. Det är någon sorts, ja, vad är det här? Vilken uppdaterad, det skriver Erik Johansson, alltså det är guldbaggen här som 2007, alltså Jonas Karlsson, den man älskar. Leo, vad heter han? Leonard Tefelt heter han så? Leo. Och Thomas Wibach är nominerad för alla andra. Kan det här stämma verkligen? Jag minns inte så tydligt. Nu börjar minnena komma tillbaka lite. Vi får se om vi kan bekräfta det här lite senare under kvällen och under sändningen. Klart är att det har varit en omskakande eftermiddag och den ser ut att fortsätta. Här börjar det ramla in betyg också under hashtaggen Expressen Live. Tobias Salén skriver, kollade precis klart filmen, fruktansvärt stark slutscen, den som jag uppade alldeles nyss, som tog upp betyget till 2 av 5. Jag köper ett 2 av 5 vilken dag som helst. Ja, underbart. Och där har vi en härlig kyssscen. Den ska vi diskutera. Den kroppen ska vi diskutera. Och så har vi båtscenen givetvis. Den killen har kört båt förut. Oj, oj. Ja, det här också. Ja, det finns så otroligt många anledningar till att stanna kvar på Expressen Live. Alla andra heter filmen. Expressen Live heter programmet. Om några minuter är vi tillbaka. Då blir det fotboll, då blir det film, då blir det härligt. Hjärtligt välkomna. Snart kör vi.